Ui, jäkla, den högg ner. Nej! Oh! Där tappade den. Nej, tappade den också. Drarg! Yes! Och nej, det var jätte. Det var ingen tampor. Det var jätte. Ja, en fin abborre. Härligt. Smaka på direkt. Kul. Fan, ah, lossna. Hoppas ni såg den. Det är inte alls roligt att man får... Ja, där har vi ändå. Att det är samma färg som den. Ja. Lite mindre. Det är onekligen abborre här i alla fall. Där har jag en till. Nej, tappade. Ah, där satt ni. Där, oj, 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 vad hög. Oj, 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 vilket hugg. Åh, fina borre till. Vad roliga de är. Shit, vad roligt. De är inte superstora, men de är otroligt roliga att få. De hugger så hårt. Oj, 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 vad den högg i. Och det här är en riktigt fin abborre. Det här är en stor barm. Jäklar vad fin den var. Här har vi en riktigt fin abborre. Fin barm. En riktigt fin abborre. Ganska bra gäng. Fem abborrar. Och där satt den till på den här. Den kämpar på bra. Jädda till. Åh, fakta bojen. Våldför dem lite på den. Så... Där har vi den. Sugit i sig ganska ordentligt.